Marcus. Hallå. Vi har folk som undrar om det här med utåtpekande fötter och att man inte kan göra något åt det. Vad säger du om det? Det är ju en missuppfattning. Faktum är att det är ganska lätt att åtgärda detta och vi kommer att visa ett par övningar som hjälper till att börja fixa till det där i kombination med den här videon då. Och nästa fråga kan jag då, varför skulle man rätta till utåtpekande fötter? Och det är ju på grund av att när man vrider fötterna utåt eller går med utåtpekande fötter så blir det en snedbelastning på både fötterna och knäna. Och det blir också en snedbelastning upp i höfterna, vilket gör att man kan få ont i ryggen. Jättevanligt att man får ont i ryggen på grund av att när man har utåtvridna fötter så funkar inte de här djupa inre musklerna som ska stabilisera ländryggen på ett bra sätt. Det här kan i förlängningen också bidra till att man får framåt sjunkande axlar. Och det i sin tur gör att man också får då problem med nacke och skuldra. Och nu när det är badsäsong så ser man ju det lätt när man går på stranden exempelvis, så kan man ju se hur spåren ser ut. För att den ska jag peka rakt fram, och det är bara att titta på hur små barn ser ut när de är 2-3 år sedan, och så ser man att generellt sett, om de har utvecklats på ett naturligt sätt, så går de med fötterna, står och går med fötterna rakt fram. Så att det här är viktigt att fixa till så man får mer välfungerande fötter, knän, höfter och hela vägen upp egentligen då. Så vi ska visa ett par övningar för att börja fixa det här. Vad bra, tack så mycket. Ja.